Stockholms sjukhem har haft en mycket stor betydelse i Sveriges sjukvårdshistoria. Det var det första sjukhuset i Sverige som öppnade för kroniskt och obotligt kroppssjuka. Det var länge en svart fläck i det svenska offentliga sjukvårdssystemet. Så att man var pionjär, ordet sjukhem kommer härifrån, om första gången omnämnt 1861. Så att man har under 150 år legat i framkant att förbättra vården av människor med mycket svåra sjukdomar. Det har varit mycket roligt att vara med på den här resan, både att förbereda och skriva den här boken men också att vara med på jubileet som ju hade en fantastisk fest i Stadshuset. Jag blev intervjuad i Radio Stockholm i morse och flera andra medier har varit intresserade av boken. Så att jag tror att det finns ett stort intresse här på Kungsholmen men också bland de som är intresserade av svensk sjukvårdshistoria att ta del av den här spännande historien.